Alldeles klar, herr kommissar. Vem gjorde Så är den det. hitlåten? Jag vet inte. En av Österrikes största musiker efter Mozart. Aha. Falco. Falco, just det kommer jag ihåg. Just det. Det här är börssurr, eller? Nej. Jo, det är det. Det är börser. Var är du? Jag är i Frankrike. Och vad har du på dig? Soligt. Ja, visst är den fin, va? Du tryckte upp en tröja. Ja. Man kan inte trycka upp en tröja med sitt eget namn på henne. För de av er som inte tittar så är det nämligen så att jag tryckt upp lite tröjor som det står börssurr på. Och det är podden du lyssnar på. Nu kör vi. Och detta är alltså Börssurr avsnitt 86 och där på andra sidan rutan, från mig sett i varje fall, har vi alltså Gabriel Mellqvist, mannen med mustaschen, och jag heter Henrik Mittelman. Vad vill du prata om idag, Gabbe? Jag vill prata om silver och AI-oro på börsen. Jag vill prata om en norsk comeback efter din bashing av grannlandet. Och så vill jag prata om Ilija Batljan, men det vill jag hålla till sist. För jag är orolig för att jag alltid tar upp honom. Ja, vad roligt, jag har också med Ilija i mitt manus. Jag vill hissa Malmö, dissa Ilija och berätta hur vi alla kan bli konjunkturanalytiker. Hur kan vi alla bli konjunkturanalytiker? Ja, men genom att använda oss av ett sätt att tänka. Där vi isolerar och tänker på 3 aktörer i ekonomin. Men jag tycker vi tar det lite senare. Gud vad spännande, det blir jag jättenyfiken. Ja. Jag vill nämna silverpriserna som liksom veckans omvända raket. Podden kom ut på fredagar och förra fredagen på kvällen så packade silverpriset ihop fullständigt, var ner med över 30% som värst. Sen var det upp och sen var det ner, och när vi spelade in det här på torsdag den 5 februari då öppnade silvret ner 15%. Otroligt intressant tycker jag. Vi nämnde risken för liksom korrektion av ädelmetaller i förra podden, så vi har fått ett par berömmande e-brev. Mer tur än skicklighet. Kom ihåg att Gabriel Mellqvist tyckte att det såg köplägigt ut i Volvo Cars, som när vi spelar in det här har sin sämsta handelsdag ever, 19% ner. Men silvret tycker jag är intressant för att det har börjat som någon slags misstro mot penningpolitiken i guldpriser som går upp och centralbanker som köper. Sen verkar det ju ha spritt sig till liksom att bli någon slags ny kryptovaluta där liksom småsparare bara rusar in. Lite skillnader i kinesisk prissättning och prissättning i andra delar av världen, och så en sufflé som pyser ut. Jag tycker att det vittnar om en underliggande nervositet på en alltför het marknad i många tillgångslag och många bemärkelser. Och att vi ser de kraftiga reaktionerna på det. Så fort det kommer någon liten nyhet så blir det enormt slagigt. Katrin Kielos, skriver vår kollega på EFN, hon skriver att silvret sägs vara guldets släkting och avslutar sin spaning kring silver om att guldet däremot vet nästan alltid sitt jobb. Silver byter arbetsbeskrivning mitt i veckan. Och det är väldigt lite intressant. Det. Eller hur? Visst är det bra sagt? För att på något sätt, silver används ju ofta i olika grejer som vi behöver. Till skillnad från guld som bara ligger där och glimmar. Och guld är till för att öka i värde och möjligen vara dekorativt, men silver används precis, inte minst i liksom den AI-drivna elektrifieringen. Samtidigt kan man ju fråga sig om det inte också borde liksom vara mer normalt som råvara, för det finns en riktig efterfrågan för folk som gör riktiga saker. Men silver är ju också guld på steroider, säger man. När guldpriset går ska silverpriset gå ännu mer åt det hållet. Så det är som sagt en skepnadsbytare, både spekulativ knasbolleri på marknaden och en riktig grej som man kan använda till saker. Därför är det lite tillnyktringstid nu? Alltså är det det vi ser på olika ställen? Vi liksom blåst upp massor med bubblor. Men det är ingen, vi befinner oss i en börs som är positiv på många sätt och vis, liksom, även ifall det är skakigt. Men det är det ju. Jag menar, vi är uppe i år. Liksom. Det är bara början av februari och börsen är upp. Ja, den är upp på indexnivå, men rapportsäsongen som vi liksom är på väg att avsluta nu
bjuder ju samtidigt på så otroligt stora rörelser. Jag tycker det är fascinerande att index kan vara liksom platt eller upp lite samtidigt som Volvo i Cars är ner 20%. Och enskilda aktier. Det är ju en väldigt volatil stillaståendeskap liksom på samma gång på ett sätt som är lite udda kan jag tycka. Mm. Vad är spaningarna kring rapporterna so far? Vad är din konklusion? Att om man har låga förväntningar, om man till exempel är ett skogsbolag, för skog är ju sämst, och så klarar man sig, då kan man bli rikligt belönad på liksom ingenting särskilt. Men om någonting är dåligt så blir man väldigt, väldigt hårt straffad. Mm. Det är en väldigt sträng magister som står där framme. Och det är något vi säger varje rapportperiod. Gud vilka stora rörelser det var den här rapportperioden. Jag vet. Stränga. Favorit i repris. Men du, kan vi inte gå in på Novo på en gång? Det måste ju ändå vara liksom veckans hetaste nyhet. Novo, denna tillväxtraket med detta fetmaläkemedel som ska frälsa världen. Och så plötsligt går man från att vara tillväxt till att inte vara tillväxt utan krympa lite grann. Och då blir det smisk. Inget faller snabbare än ett tillväxtbolag som tappar tillväxt. Sen ser jag ju liksom att danska analytiker generellt sett, jag brukar skoja om det och säga att i Novo så har de sitt Ericsson moment. Liksom det som vi upplevde i Sverige 2000-2002. Det var en serie av vinstvarningar, tror jag. Ericsson vinstvarnade 8 kvartal i rad, någonting sånt där. Men hela tiden så satt man som analytiker, för jag var Ericsson-analytiker då, och trodde att nästa kvartal, då vänder det nog. Och så här. Tills man kastade in handduken och det blev ny emission och så vidare. Jag ser inte riktigt samma situation i Novo, men jag ser det att danska analytiker har väldigt mycket svårare än de internationella att ta till sig Novos utsikter. Det var alltså Lasse Söderfjell på Ålandsbanken som sa, citatet jag läste upp, sen såg vi honom jämföra Novo med Ericsson, kanske har Novo ett Ericsson moment. Jag tyckte det var en tänkvärd jämförelse. Ja. Jag håller med. Det är precis det. Vad sa han där? Var det 7-8 vinstrevideringar som skulle till innan man liksom känner någon form av botten? Ja, de kommer tätt. Och botten i Ericssons fall var ju aldrig i närheten av den gamla toppen. Även om det har gått bra för Ericsson och Börje Ekholm på sistone. Vilket är roligt och välkommet. Ja, verkligen. Men man tänker på det med Novo, vilket fantastiskt bolag och vilken nettokassa och vilken otrolig försäljning. Och så blir det här när det krymper lite grann, då är marknaden extrem i sin tolkning av framtiden. Och man börjar till och med höra de här diskussionerna om, kommer det behövas nyemission? Liksom, nej, det är inte där. De har en jättekassa liksom. De har ju jättekassa. Men värt att notera är att Eli Lilly var upp 10% på sin rapport också den här veckan och verkar gå hur bra som helst. Jag tycker fortfarande att pillerkomponenten verkar liksom borde gynna Novo. Men man blir ständigt överraskad på nedsidan i den här danska juvelen. Ja. Stackars Danmark. Ja, stackars Danmark. Jag vill hissa Malmö. Du vet, förra veckan var jag... Förra veckan var jag i Malmö och var på den här invigningen av Börshuset, denna vackra byggnad som Wihlborgs äger. Och det var lite who's who in Malmö på plats. Det var Wihlborgs vd såklart, Ulrika Hallengren. Jag träffade på vår börssurkompis Fredrik Möller på Inwido. Som ju förut kom en fin rapport. Ola Lindahl på Lindab. Och det är lite roligt, och jag tänkte på dig när jag var i Malmö och pratade med de här människorna. Malmö är ju lite Gabriel Mellqvist. Jag har alltid tänkt att jag skulle trivas där. Ja, för att man är inte så imponerad av saker i Malmö. Det är liksom inte det här storslagna, det är inte det här liksom att wow, här kom det. Det finns den här anekdoten att om det skulle landa en rymdraket på Möllevångstorget i Malmö så skulle någon säga jaha, och någon annan skulle säga ja, är den här för att stå här då, eller? Ja, men jag tycker ju att, jag bor ju i Stockholm fast jag kommer från Dalarna, Falun. Jag tycker ju att men min vanliga reflektion är att människor i Stockholm är väldigt snygga, men de ser likadana ut allihopa. I Malmö så känns livet lite mer opretentiöst och lite mer på riktigt, på ett förtjusande och trevligt sätt. Dessutom har man väldigt
god och enkel kulinarisk karta med härlig kebab och annat från världens alla hörn och en lite skönare internationell vibe. Det här är inget inlägg i integrationsdebatten. Det finns säkert gott om utmaningar i Malmö också. Det finns sådana. Kan man säga. Och en lång tid av sämre ekonomisk tillväxt får vi säga än Göteborg och Stockholmsregionen också. Men en otrolig charm och närhet till Danmark som vi nu kan köpa på rea på börsen. Exakt så, och där har du dina Tivoli-aktier. Men du, apropå andra aktier, jag lyssnade på DNB Carnegies, de har sån här småbolagspodd som heter Analyspodden. Då visar de ju upp att de riktiga småbolagen i Sverige har ju gått betydligt sämre än i Norden och i resten av Europa. Det tycker jag har inte riktigt tänkt på. Alltså vi har ju pratat om att småbolagen går dåligt, men jag har inte riktigt tänkt på den här kopplingen att det har gått så mycket sämre än i resten av Europa och i Norden. Småbolag versus småbolag. Jag har noterat att småbolag i USA går bra. Russell 2000 som ju kanske inte är så himla småbolag går bra. Men det är en jätteintressant observation att det här är ett väldigt svenskt fenomen. Min minst dåliga gissning från höften är att det har att göra med att vi har många småbolagsfonder och många aktieintresserade svenskar som har investerat i dessa fonder. Jag vet, för jag känner dem alla, för de är med i Börslunch-studion hela tiden. Ja. Jättefina killar, för det är oftast killar. Men den sektorn har ju drabbats utav en väldig koncentration i 3 saker. Fastigheter, konglomeratbolag eller serieförvärvare och SaaS-bolag. Och först föll fastigheterna, sen kom utflödena ur småbolagsfonderna och då var de tvungna att sälja sina konglomeratbolag, alltså sina Lagerkrans eller AdNode eller allt vad de nu heter. AdLife för övrigt väldigt bra på rapporten. Och jag tror att det har blivit ett självspelande piano. Att dålig avkastning har gett utflöden ur fonderna och det går liksom, fortsätter bara gå dåligt. Och januari fortsatte vara jättedåligt för småbolagsfonder. Trots att det skulle vända. Exakt, och jättestora utflöden som bara fortsätter. Men om det är någon fallande kniv man ska fånga så är det väl det här. No. Jag skulle, lite påverkad av de här ganska kloka människorna som satt och pratade om det här i den här podden. De har en undersökning också med 250 bolag, och nu pratar vi inte liksom, nu är det småbolag på riktigt liksom. Där vinsterna ska öka med 20% medan i storbolag är det tänkt att vara 10%. Man gör också en undersökning bland de här bolagen och frågar dem hur de ser på läget, och så skaffar de sig en egen liksom sån här PMI som en inköpschefsindikator liksom. Och den bara pekar rakt uppåt. Väldigt hoppfullt måste jag säga. Jag har bara varit orolig för att alla har sagt samma sak. Alla småbolagsförvaltare säger att det ska vända och de startar fan på löpande band och det vänder inte. Dessutom så åkte ju den här redan hårt prövade förvaltarskaran på sig en ordentlig kyss den här veckan i det som kallas för SaaS-apokalypsen. Eller SaaS-apokalypsen. SaaS-bolag är mjukvarubolag med regelbundna intäkter. Näst efter serieförvärvare fastigheter har det här varit småbolagsförvaltarnas älsklingssektor. Och nu är det fett ute. Plötsligt är det fett ute. För plötsligt så kommer en ny AI-funktion som löser programmering mycket snabbare och då så ska liksom Spotify, Klarna var ner 8% på en dag. Allt ska bort. Karnov, det handlar om juridik, liksom boven i det här dramat. Men det drog ju ner så enormt många mjukvaruaktier i hela världen på lite oklara grunder. Jag tycker att den här AI-pendeln, jag pratade om att silver gjorde mig orolig för att förändringarna är så radikala. Nu känns det som att ett nytt AI-narrativ kan liksom slå undan 20% på en hel sektor över en natt. Jag förstår aldrig den där nedgången på Spotify. AI ska göra vår musik också. Liksom. Ja, eller antingen ska AI kompensera musik eller så kan vem som helst bygga en egen AI-spelare, musikspelare. Jag vet inte, jag tycker det gick väldigt fort. Praktexempel var ju AdNode som jag nämnde som är småbolagsförvaltarnas favorit. De kom med en ganska stark rapport. Visserligen krympte organisk tillväxt, men rapporten visar att man kan förvärva sig till bättre marginaler och det är det här bolaget har varit väldigt, väldigt liksom framgångsrika på. Aktien stack upp 4-5% direkt på rapport.
Men det verkar som att i den här slagiga rapportsäsongen så liksom är ingenting beständigt. Stora reaktioner förändras snabbt och det här tynade bort och så kom den här SAS-slakten senare samma dag och Adnode hade en riktigt jobbig dag på börsen trots fina siffror. För att någon Goldman Sachs-strateg har en korg med aktier som liksom ska ut i någon slags kollektiv strategiförändring någonstans långt borta. Lite underligt. Du var duktiga ner på börsfrukost. Jag tittar varje dag. Jag tycker det är jättekul. Jag älskar hela nörderiet och när ni liksom grottar ner er i rapporter som kommer in real life. Tack för det. Jag har väldigt liten del i det, för det är Nike Mikibes, min nya och gamla kollega, vi jobbade tillsammans på DITV tidigare, som har kommit med en otrolig energi och blåst liv i våra frukostsändningar. Ja. Vi har ju också en tämligen passionerad verkställande direktör, höll jag på att säga, men den inte, han är chefsredaktör i Anders Hägerstrand. 1 mars firar han 10 år som vd, va? Och tror han är 66, fyller 66 i år också. Det är ju 10 väldigt framgångsrika år som Tom Eriksson har varit på Alfa Laval. Och frågan är ju, det är ju en stor fråga. Vem är det som efterträder honom? Det tycker jag aktieägarna verkligen ska ha koll på. Alfa Laval har ju dessutom en historik, har varit rekryterad med ett fel externt. Tom Eriksson kom från Ovako in till Alfa Laval. Företrädaren succé-vd Lars Renström kom en gång i tiden, jag tror det var 2004, från Seco Tools. Så de har ju det här, vem som tar över Alfa Laval, det är en mycket högst relevant fråga. Det här fastnade du för särskilt, Henrik. Anders Hägerstrands passion för Volvo är omtalad, men också passion för Tom Eriksson. Ja, men det är inte bara en passion för Volvo som han ibland liksom anklagas för, utan han är passionerat intresserad av de här grejerna, alltihopa. Och han kan detta på samma sätt som de här riktigt passionerade sportjournalisterna beskriver sina tävlingar som de bevakar. Jag tycker det är fascinerande. Bra gjort. Så är det verkligen. En hängivenhet som få journalister har haft sen Gustav Tapper, som du kanske minns från Dagens Industris redaktion. För övrigt idag kapitalförvaltare och en Cloetta-kritiker av rang. Han har varit väldigt sur över förra vd:s fabriksutbyggnad i Nederländerna, ibland felaktigt kallat för Holland. Men ännu sprudlande glad, det var en stark rapport från Cloetta och man har inga planer på att bygga dyra fabriker i utlandet. Istället är det aktieägarvärden och utdelningar som gäller. Ja. Och jag tyckte hon gav ett väldigt bra intryck, vd:n Katarina Tell i Börslunch i onsdags. Där hon är också så otroligt stolt över sina produkter. Och de är goda. Men också goda. Jag såg att du fick en liten muta av henne. Jag fick en påse bilar, jag var jätteglad. Ja, väldigt fint faktiskt. Det krävs så lite för att korrumpera Gabriel Merkel. Jag vet. Men jag tänkte på, apropå det här med det Anders Hägerstrand var inne på med Volvo, Tom Eriksson och spekulationer, när ska han sluta och så vidare. Alltså, det är väldigt bra tycker jag att vi tar upp den bollen. Alltså det här med vd, ägare, analytiker gör ofta inte det. Nog för att de inte riktigt vågar. Jag tycker där är det så himla bra att Anders i det här fallet och vi kanske i andra fall just pratar om vdn och om vdn är liksom vdns betydelse. Mikael Staffas har fått en härlig revansch tycker jag, trots att han är chef för ett ledarlöst eller ägarlöst bolag ska jag säga i form av Boliden. Hans senaste rapport gynnas ju av ädelmetallspriser förstås som vi snackat om. Men det är också så att Boliden nu inte längre har driftsproblem och massa störningar hela tiden som det var 2023. Kul tycker jag att en bra chef till slut får rätt. Hoppas att vi kan säga samma sak om Juan Vargas en vacker dag. Ja, vd på Dometic som har problem. Och nu alla har ju varit så övertygade om Dometics förträfflighet. Men liksom, nu när det verkligen är rea så liksom lyser köparna med sin frånvaro. Så är det på börsen. Ingen vill ha billiga aktier, man vill ha dyrare och dyrare aktier. Apropå trevliga vd:ar, den här förtjusande skotten har inte lätt. Verisure gick under kursen man sattes till börsen på häromdagen. Jag blev lite förvånad när jag såg det, för det känns som att Verisure har sluttat länge. Men det var ju så att de sattes på börsen och hade liksom en initial uppgång. Så första stängningskursen var tillsammans som noteringskursen. Det har bara fortsatt neråt. Vi får trösta oss med att Cecilia Bäck-Friis, tidigare Hemnet VD, har kommit in i styrelsen där. Okej.
Ja, en till styrelsespaning. Ja. Om vi ska prata om liksom gubbar och gummor och dess påverkan på bolag. Ja. Och det här är tunnis för mig. Men min favoritgubbe, Anko van der Werf, som är vd för SAS, som vi inte längre pratar om för det ingår i KLM, var ju länge min favorit att intervjua för att han är holländsk eller nederländsk. Jag lär mig aldrig vilket som är vilket. Han är nederländsk, men han kanske kommer från regionen Holland, det vet jag inte. De är i alla fall väldigt otrevliga, det kan vi ju slå fast. Vem är otrevlig? Människor från Nederländerna. Okay. Jag tyckte det var roligt. Var en fin generalisering. Ja, det är lite rasistiskt. Men du menar alla är otrevliga? jag menar att jag tar det här för vad det är. Det är en svepande generalisering och så ska man inte göra. Men man får vara rasist mot starka länder. Ja. Holland har lite, man skojar om att danskar lurar svenskar och holländare är väldigt konfliktorädda om jag får uttrycka det så. Min erfarenhet är att holländare säger som det är och vad de tycker. Jag har väldigt goda vänner från Nederländerna. Jag tycker att de är mina fränaste kritiker på ett sätt som jag verkligen uppskattar. Så jag menar det här som en slags udda komplimang. När man intervjuade Anko van der Werf när han var vd för SAS så sa han alltid som det var på ett ärligt sätt. Och det tycker jag är befriande och vi kan lära oss någonting utav. Vi svenskar är väl motsatsen, konflikträdda och oärliga i vårt vänliga uppsåt. Men jag har en annan reflektion på Anko. Jag intervjuade honom en gång när SAS-aktien blev en meme-aktie på slutet av den noterade tiden. Och då var han väldigt tydlig med att det finns inga värden för aktieägarna i det här bolaget. Nej, just det är väldigt ovanligt att en börs-vd sitter och säger det att den här aktien ska ner till nära noll. Allt annat är knas. Det tycker jag hedrar honom. Men min konspirationsteori nu är ju snarare att han har ju, om jag minns rätt, så var han ju chef för ett latinamerikanskt flygbolag innan han kom till SAS, där han genomgick en omstrukturering. SAS gjorde ju en omstrukturering med liksom Chapter 11-förhandlingar i USA. Lite intressant att han nu tar plats i Electrolux styrelse, just om man betänker den kunskapen, att han är expert på att stöpa om bolag, förhandla om villkor och gå igenom stålbad. Sen å andra sidan kom Electrolux in med en ganska stark rapport som liksom pekar i motsatt riktning. Så jag har liksom ingen stark känsla här, men jag tyckte det är två intressanta signaler för ett väldigt sargat bolag. Och vad önskar vi Electrolux, Henrik Mitterman? Vi önskar dem all lycka till. Men du, din spaning där om att man tar in någon som är duktig på rekonstruktioner. Det var något annat bolag vi hade uppe för någon månad sedan som också tog in någon sån här specialist på rekonstruktioner och det var ett gott tecken på att det här var på väg åt helsike. Det skulle ju kunna vara så att Electrolux fortfarande är på väg åt helsike. En stark rapport gör ingen svala. Stackars Husqvarna går åt pipan. Du ger mig. Ja, Kinnevik. Vilka förluster de har alltså. En vacker dag så kanske det kommer att vända runt, men vi ser inte det just nu. Jag tyckte vi hade ju någon slags battle om Kinnevik där jag kände att det vände i seglen. Kristina Stenbeck kom in, städade. Och det gör hon ju, för vdn ryker. Nu ryker ju kommunikationsdirektören också, vilket jag har svårt att förstå om det är en anekdot eller en viktig symbolhandling. Men det sker ju någon slags förändringar. Jag vill ändå tro och hoppas att det ska vända upp för Kinnevik. Men jag håller med om att det, såklart. Jag håller med om att man tungt. Inte blev mer optimistisk i rapporten. Ja, men också, det är också intressant det där med hur nu hängs liksom Georgi Ganev, vdn, hängs ut liksom vilken misslyckad tid får man ju säga efter om man bara tittar aktiemässigt och sådär och även resultat. Men han har ju att förvalta en strategi som är formulerad av styrelsen. Och det är den strategin som har varit problemet. Det faller ett otroligt tungt ansvar på de som har formulerat den här strategin att ta bort kassakon eller kassakossorna och istället bara gå all in på spännande tillväxtresor. Ja, man skulle ju kunna anklaga Kristina Stenbeck och ägarledet för att ha ett stort ansvar till att det gick som det gick, och då kan man diskutera hur väl bekommen den här räddningsaktionen är. Jag väljer ändå att se med hopp och tilltro på tillvaron, men jag hör dig.
Jag hör din skepsis, Dr. Mitterman. Vi hoppas på dem. Vi hoppas på Electrolux, vi hoppas på Husqvarna och vi hoppas på Norge. Ja, det gör vi. Vi hoppas verkligen på Norge. Sen din Norge-bashing sist så har Epstein-filerna tillkommit. Ja. Och skakar nu om hela det norska kungahuset. Jag tycker det är lite kittlande att läsa om. Jag undrar vad Epstein gjorde i Borlänge för övrigt. Han var i Borlänge tydligen i ett av alla de här mejlen som har dykt upp. Om någon vet vad Epstein gjorde i Borlänge så är jag väldigt intresserad. Roligt att Dalarna får uppmärksamhet men kanske inte den uppmärksamhet man vill ha just här. Är det inte lustigt att det är många människor oväntade människor som plötsligt hamnar i Dalarna? Var inte bin Laden där också någon gång? Jo, Falun har bin Laden. Vi har ju väldigt stolta över ett foto som en fotograf på Falukuriren tog, jag tror det var på 70-talet, och hela familjen bin Laden reste runt. Och jag har funderat mycket på det fotot efter det här med Epstein kom upp. Borlänge har ju då Epstein och Falun har bin Laden. Och jag undrar om det var så på 70-talet att en familj utlänningar i en bil kom till Falun. Då var det så stor nyhetshändelse i bygden att man skickade dit en fotograf. Eller hur det kom sig, vem som tipsade tidningen. Och jag undrar också vad familjen bin Laden gjorde i Falun. Kanske besökte de koppargruvan som jag varmt kan rekommendera våra lyssnare. Och sen 70-talet så har besöksområdet runt vår stolta gruva, Sveriges största under, blivit väldigt fint och väldigt modernt. Får man åka ner dit som vanlig turist? Ja, absolut. Det får man det. Och det är en trevlig rundtur. Det är lite trånga gångar och det är ganska mörkt. Så om man är klaustrofobisk lagd så ska man inte göra det. Men det är fascinerande att se hur trångt det är, men också att se hur stora salar som finns där under jorden. Man är väl nere ungefär 50 meter. Otroligt. Du nämnde, eller vi pratade lite här om Norge, och för de av er som tittar och lyssnar som inte var med förra veckan så var det nämligen så att vi pratade om den här uppmärksammade boken om Norge, och jag hade min vanliga Norge-diss att Norge just nu håller på att gräva sin egen grav, och vår producent Robert Barkman och sociala medier-gänget på EFN, de klippte ut det där resonemanget och la ut det på Instagram, och det var tydligen 150 000 människor som har tittat på klippet. Men det måste vara norrmän. Men jag såg kommentarsfälten sen, det var typ 1200 kommentarer. Många norrmän. På vilket språk? På norska märker jag att det var en hel del norrmän. Ja. Dö. Så det är ju roligt. Vi hoppas att Norge rycker upp sig, men ingenting tyder på det. Men vi har ju pratat om att du, Henrik Mitterman, vill dubblera tittare och lyssnare i den här podden, och att expandera till en ny nation, alltså att förolämpa ett helt land verkar vara receptet. Jag har ju gått hårt åt Holland, så vi kanske får flamländsk. Ja, det var någon lyssnare som hade hittat någon app där man kunde översätta allt vi pratar om till vilket språk som helst. Och det ser ut som att vi pratar på det sättet. Så att vi kan nog man kan nog på ett enkelt sätt få oss att prata lite flamländska och vad det nu kan vara. Förlåt, jag sa flamländska, men flamländska är ju holländska som man pratar i Belgien. Ja, det kanske är. Men det är lite samma lika, va? Men det är samma språk, absolut. Ja, jag menar det. Ja. Ungefär som malaysiska och filippinska. Och svenska och norska för den delen är ju väldigt, väldigt, väldigt lika. Jag tänkte, du har ju förolämpat en hel nation nu och det har gett så många likes. Jag tänkte då komma med ett norskt försvarstal ifrån finansvärldens innersta väsen. En lång historia jag hört på Rish. Den börjar med Annika Falkengren som var chef för merchant banking-delen på SEB. Rätta mig om jag har fel här. Nej, det stämmer. Hon var min chef där. Det sägs att hon inte var så förtjust i Enskilda som ju var en konkurrent länge. Förvånad blev jag när jag googlade det här och lärde mig att Orkla av alla bolag, alltså Abbasills-ägaren, också ägde Enskilda, den finaste heta investmentbanken back in the day. Vill du reflektera över detta? Nej, men annars det var väl bara den norska delen, va? Alltså för den andra var ju... Ja. Möjligt. Så småningom, hon blir i alla fall chef för det hela, Annika Falkengren. Men jag menar Orklas del av det här. Det var väl att de ägde den norska biten.
Jag vet inte, men jag vet att SEB köpte loss allt i enskilda från Orkla i alla fall, oavsett om det var norska eller svenska delen. Annika Falkengren lanserar planen One SEB och det låter ju högst rimligt tycker jag om man har förvärvat delvis konkurrerande verksamhet att inkorporera det in i en. Det här var 2003 när man köpte loss den norska delen. Och man ville ha en starkare närvaro i Norge, det har jag också all förståelse. Så sa Annika Bolin som hon hette på den tiden i samband med affären. Klassiskt, hon gifte sig väl själv och bytte namn, men klassiskt gifte i bolagssfären. Men kritikerna, jag har ingen stark åsikt här, men jag har hört det förut, säger ju att enskildas själ lite grann gick förlorade i den här affären. Kanske är det så när man köper nischade investmentbanker ifrån en större liksom köpare att det lätt blir så. Det går ju väldigt bra för SEB idag, så det är svårt att säga att det här inte var liksom en lyckad affär eller dåligt av Annika Falkengren. Men en grupp människor i Norge slutar i alla fall och lämnar den här verksamheten och startar eget. De får med sig en norsk miljardär så man liksom har uppbackning. Man gör inte så mycket väsen av sig i Sverige, man heter Arctic. Var aktiva på obligationssidan, lite grann inom fastigheter. Fram till nu. Historien upprepar sig nämligen. DNB köper Carnegie. Oroliga röster höjs för att Carnegie då ska förlora sin själ. Ett par människor slutar. Vi får se hur det blir med det. Jag har inga indikationer på att Carnegie förlorat sin själ. Men nu ser Arctic, enligt min källa på Rish, sin chans att ta ett riktigt kliv in i Sverige eftersom Carnegie är upptaget med att bli förvärvat och integreras i en norsk storbank med staten som största ägare. Det är därför ingen slump att Arctic rekryterat Christian Kopfer, förstås stjärnspäckad, omtyckt och välavlönad analytiker på Handelsbanken, som väldigt chockerande går till nobodyn Arctic. Men i Norge är Arctic ingen nobody, det är en uppstickare som utmanat förut och det finns en liksom fin proveniens. Så kanske får vi ännu en riktig norsk utmanare på den svenska finanshimlen. Spännande. Men jag tänker på en viss skillnad mellan när enskilda skulle inkorporeras i SEB och Annika Falkengren eller Annika Bolin från början skulle göra One SEB. I det här fallet med DNB och Carnegie så har ju DNB väldigt, väldigt begränsad verksamhet i Sverige. Så att det blir ju... Jag skulle tro att det är nog inte samma liksom problematik där. Men vi får se. Det enda vi vet, det är ju att finansmarknaden är bäst i världen på att förstöra varumärken. Ja, eller det visste jag inte, men nu tänker du på Alfred Berg också. Ja, tar jag Alfred Berg och definitivt för SEB. Jag menar, enskilda security som det hette på den tiden. Jag menar, du pratar om den norska biten, men då är hela den här fina delen som de också haft, alltså med London och Stockholm och så vidare, New York. Varumärket borta. Jättedumt. Och som du säger, Alfred Berg, det är bara ett par av alla dessa. Men du... förlåt. Och det var ju precis det liksom resonemanget jag var inne på själv. Men om jag vänder på argumentet då för diskussionens skull. Det kanske ändå var rätt för SEB. Det kanske ändå är rätt för DNB. Man köper ju någonting bra. Man dödar lite själ. Men den stora själen kanske blir större. Det kanske inte måste vara fel. Vi kanske nostalgiskt klamrar oss fast vid gamla varumärken. Ja. Plirar med ögonen när vi ser namnet Aragon Fondkommission. Ja, Fisher Aragon. Partners. Ja, Aros. Aros bostad. Ja, Aros bostad. Men jag tänkte på Aros fondkommission som ju köptes upp av Unibank som sen blev Nordbanken, Unibank och är Nordea nu. Banker är bra på att byta namn i alla fall. De är jätteduktiga på det. Paribas kom i alla fall med en bra rapport när vi spelat in det här apropå Alfred Bergs ägare. Svårt att komma ihåg vem som äger vem. Men du, apropå kladd. Vi fick ju ett lyssnarmail av en man som var minst sagt förgrymmad över Klara Bo och kopplingarna till Ilija Batljan och det här märkliga liksom att man säljer fastigheter till ett medicintekniskt bolag och sen så får man några konstiga reverser, säkerställda reverser och så ska det göras nyemissioner. Det där är ju så kladdigt.
Klarabo heter alltså bolaget som där Ilija Batljan är storägare och han säljer fastighetsbestånd till Episurf som ska bli ett fastighetsbolag och vad får man? Revers. Man får inte riktiga pengar. Alltså, Säkerställda reverser. Ja, men sen är det också, det är den här finansiella ingenjörskonsten som är så, den är inte så attraktiv. Alltså, en sak är att ett bolag utvecklas, men vi kan ta, vad ska vi ta? Hennes och Mauritz. Från början var det bara Hennes, sen köpte man Mauritz och så blev det liksom herrkläder också. Okej, man går i den riktningen och så pendlar man lite fram och tillbaka. Och vi har pratat om banker där som utvecklas såklart. Och man kan vara ett stort danskt insulinbolag som sen går över mer och mer mot fetmaläkemedel och så vidare och så vidare. Men alltså ett medicintekniskt bolag som plötsligt får en ägare i Ilija Batljan och som sen ska bli ett fastighetsbolag och göra kladdiga affärer med ett malmöitiskt hyreslägenhetsbolag i Klarabo. Nej. Kan vi tillägga att Klarabo också lämnar ett penninglån på 14 miljoner till Episurf för att finansiera rörelsekostnader. Och vad det är för ränta eller liksom hur vi ska se på kreditrisken här. Det är väldigt många frågetecken i en affär med Ilija Batljan på båda sidor förstås. Eller till och med alla tre sidor. För jag har ju tidigare ondgjort mig över den här obligationshistorien där Ilija Batljans egna ägarbolag, Ilija Batljan Invest AB, skrivit om villkoren, flyttat obligationer till Episurf och därmed låtsas att man är en oberoende tredje part som får rösta. Exakt så. Och all cred till en person här, eller säkert flera, men Christian Kryger som dessutom råkar vara en kompis med, han satt i Episurfs styrelse. Han lämnade posten här i början av januari. Jag messade honom igår och försökte få honom att säga någonting kritiskt, men han är diplomatisk. Ja, det kan man inte göra. Man kan inte säga, man får hoppa av och vara tyst antar jag. Det är men det är väl så han resonerar antar jag. Ja. Klarabo-aktien var ju ner, alltså när beskedet kom var den väl ner 7,6% och har ju fallit ganska mycket sedan den här nyheten. Jag är förvånad att Per H. Börjesson som är storägare i Klarabo är så optimistisk. Han var med på Spiltans Rapport i våra morgonsändningar häromveckan och liksom kommenterade det här, men det var ju, han var väldigt likgiltig eller ointresserad av detaljerna. Han tyckte att man sålde bort ett dåligt innehav bara. Men jag tyckte det verkade lite väl överslätande måste jag säga. Ja, men en sak är väl att Klarabo väljer att renodla sin fastighetsportfölj. Det är ju rätt poppis bland olika fastighetsbolag. De säger alltid att de har någon viss strategi, men så spretar det som tusan. Men Klarabo har ju spretat, men det ska väl då spreta lite mindre och de ska fokusera på sina, som de identifierar som sina tillväxtstäder. Jo, men om du har en riktig köpare. Ja. Men jag bara menar, precis. Men jag kan förstå, jag försökte hylla dem vad gäller det här att man har en strategi och så följer man den. Men allt det här kladdet med liksom att i praktiken låna ut pengar till ett risigt medicintekniskt bolag. Man får säkert jättefin ränta på de pengarna om man får tillbaka pengarna. Ja, men inte men om man tar vår lyssnare här som var arg och besviken, Klarabo-aktieägare. Man kan ju förstå hans frustration. Han har ju investerat i det här bolaget för han tror på de här hyreslägenheterna. En annan kompis skriver så här, vilket kladd. Lennart Sten på många stolar dessutom. Ordförande Klarabo, ägare Episurf och ordförande i SBB. Och återigen så dras SBB, tycker jag, in i det här kladderiet. Nu är ju Ilija storägare i SBB så det är inte så konstigt, men det pågår ju ändå något slags uppställningsuppdrag i delvis separat regi i SBB som på nytt förknippas med någonting väldigt krångligt. Det är ju därifrån kåkarna kommer från början, ska vi tillägga. Ja, säkert. Man skänker iväg 10% av kassaflödet mot aktier som inte går att värdera i ett bolag som knappt finns, med en ägare vd som heter Ilija, som har ett rykte om sig att göra en generad. Jag ska väl inte ha för mycket anonymt trash talk av folk, så jag kanske får ta det lugnt med det här. Men flera brevskrivare är klart upprörda över den här affären.
Och på nytt är det så himla krångligt att man blir lite trött. Exakt. Det är någonting roligare. Är vi klara med Klara Bo? Ja, det är vi. Vad säger det? Jag nämnde den här mannen som avgick i styrelsen där, Christian Kryger, i det här medicintekniska bolaget. Ja. Uppgiven som han antagligen var av allt kladd. Heder åt honom. Men när han fyllde jämnt så var jag på hans födelsedagskalas och gissa vem han hade som DJ. Goldman Sachs vd. Nej, Klabbe av Geijerstam. Oj, lever han? Vad kul. Lever han? Han ska ju ha barnbarn med Håkan Juholt. Alltså, du fattar. Ja, men jag läste det någonstans. Vad vet jag, Klabbes dotter eller whatever ska ha barn då med. Barn med Håkan. Ja, exakt. De får ett gemensamt barnbarn. Om jag läste rätt. Håkan Juholt, en av Sveriges bästa ambassadörer genom tiderna. Säkert. Rätt man på rätt plats till slut. Kul. Ja, exakt. Hoppas nu vi har rätt om detta. Jag såg Tommy Nilsson en gång. Förlåt. Apropå gamla kändisar man minns. Där har vi pratat om både Ilja Kladd och om Klabbe. Ja, jag har inget emot Klabbe ska jag bara säga. En vi inte har pratat om är Kevin Warsh. Har du hört talas om honom? Jag har hört talas om honom. Jag tror att han landar ett ganska fint jobb snart på andra sidan Atlanten. Ska bli Fed-chef. Världen andas ut för han är inte helt sprittsprångande galen. Möjligen lite räntesänkande. Å andra sidan väldigt skeptisk till stora balansräkningar hos centralbanker. Jag har ingen riktigt smart spaning på vad det innebär i praktiken. Men bara lite räntesänkningar härifrån är väl en möjlig utkomst. Jag tyckte det var väldigt glädjande. Som ganska konservativ så upplever jag att det är ganska bra med den typen av centralbankschefer som inte håller på med att experimentera allt för mycket som vår egen Stefan Ingves eller en del andra centralbankschefer har gjort genom historien. Undrar om Stefan Ingves kommer vara DJ på någon fest snart. Jag var på en bar mitzva. Vet du vem som spelade? Stefan Ingves. Han gör företagsgig nu. Och så kommer han ut där 5 på morgonen med en shotsbricka till kidsen. Han är tydligen otroligt rolig och karismatisk när han släpper loss sin centralbanks fasad. Jag har hört ett par anekdoter om liksom middagsbjudningar där Stefan Ingves varit den givna mittpunkten där han dragit fräckisar och liksom fått hela bordet att gapskratta. Jag har bara sett korta skymtar utav det själv eftersom han var ganska hårt hållen under sitt tid som riksbankschef. Men jag hoppas och tror att det är så. Och jag hoppas på det. Jag tycker också att i hans försvar att han var i gott sällskap med hela världens centralbankirer under de här åren av lite olyckligt lätt penningpolitik. Ja, vi tar den diskussionen sen. Kevin Warsh då. Jag har tidigare pratat om tillit i länder och om ett experiment där man placerar ut plånböcker och ser om de hittas tillbaka till ägaren eller inte. I länder med mycket tillit så är man mer benägen att lämna tillbaka plånböcker man hittar på gatan. I sådana länder är också inflationsförväntningarna ofta mera dämpade. Man litar till hela systemet. Flummig utläggning jag hade i podden för ett år sedan kanske. Men nu har vi ett nytt tv-program på EFN som heter Spets. Det är vetenskapsredaktionen som gör ett tv-program som Anders Kraft leder där han pratar med ekonomer om ekonomisk forskning. I det första och senaste avsnittet så kom plånboksexperimentet upp som ett favoritexperiment. En annan rolig anekdot dök också på. Eftersom det här avsnittet av Börser har blivit en rasistisk odyssé så ska vi lyssna på något intressant. Från Italien så finns det några väldigt fina studier av det här. Där man ser på vad händer när bankfunktionärer flyttar mellan bankkontor i norra Italien. Samma bank till södra Italien. Ja, men då börjar de skolka mer när de kommer till syd. För det är acceptabelt där i högre grad än vad det är i norr.
Människor som flyttar från norra till södra Italien blir alltså mer benägna att skolka från jobbet. Jag har sagt så mycket dumt, Henrik, så du får reflektera över det här. Men jag tyckte det var otroligt intressant, hela det här programmet och de resonemang som handlar om att tilliten kan ju utgöra så mycket som 20-30% av BNP. Att det är så viktigt för en nation att företagen litar på varandra och på sina kunder. Fascinerande tycker jag. Och vi har ju tydligen fortfarande hög tillit i Sverige och det ska vi vara väldigt glada för. Detsamma gäller väl, tror jag, hela Norden. 3 reflektioner då. En är från Rumänien. Jag umgicks tidigare med en Harvard-professor som också, lik min moster, hade hus i Rumänien och folkloriskt intresse. Hans reflektion, Dr. Dimancescu hette han, var att kommunismen dödade tilliten. Människor litar inte på varandra. Det är därför Rumänien inte hämtat sig som marknadsekonomi. Det är en sanning man kan modifiera. Den här konversationen hade vi för 10 år sedan. Men i och med att man inte litade på varandra längre så tog det väldigt lång tid för de ekonomiska såren att läka. Det tycker jag är en intressant reflektion som jag ofta återkommer till. Min andra reflektion var när jag flyttade från Sverige till USA 2011 för att bli korrespondent för Dagens Industri. Och jag noterade att ingen ville hyra ut en lägenhet till mig trots att jag jobbade på en respektabel svensk tidning och aldrig missat en hyresavi i hela mitt liv. I USA litar man inte på varandra på samma sätt i det privatekonomiska. Jag tror som svensk att du liksom kan få hyra en lägenhet här. Du kan få köpa saker på kredit ganska lätt. I USA vill du ha pengar först eftersom många människor inte betalar sina räkningar på samma sätt. Många bolag, inklusive min hyresvärd, för min hyresvärd slarvade bort. Jag var en av de få människorna som betalade med giro, inte med check. Eftersom min arbetsgivare betalade från Stockholm. Då upptäckte de inte det och då insåg jag att det fanns en avdelning vars jobb var att sitta och ringa runt till folk och tala om för dem att de måste betala hyran. För det gör inte folk automatiskt, de behöver påminnas. Den typen av små tillitsbrister är vanliga i många länder men inte så närvarande i Sverige. Det tycker jag är glädjande. Jag har en tredje reflektion men nu känner jag att jag har pratat så mycket. Nej, jag vill höra den tredje. Det tredje är att vi är illa ute med den politiska polarisering som vi lever till i och som orsakats av algoritmer. Det får oss att leva i varsitt läger, 2 läger, ett till vänster, ett till höger, väldigt få i mitten. Det är bara du och jag, Henrik, kloka, navigerande precis till höger respektive vänster om den politiska mittpunkten. Men de allra flesta sitter och är arga på varandra och tycker väldigt, väldigt olika. Och jag tror att det på sikt kommer att urholka tilliten mot varandra. Man kommer i alla fall inte att lita på människor i den andra planhalvan. Man får se en liksom segmentering i 2 åsiktsgrenar. Och jag frågar mig ofta vad det kommer göra med just den här BNP och tillväxtsavgörande förmågan att lita på varandra. Och nu svart på vitt att det spelar väldigt stor roll även för ekonomin. Vet du hur man kan bli en konjunkturspanare? Nej, men jag har väntat i 45 minuter på att få lära mig. Nej, jag bara funderar på det här när man lyssnar på alla dessa bankekonomer som i till exempel Börslunch och man resonerar kring olika indikatorer och det är så kallade PMI, Purchasing Managers Index, inköpschefsindex och det kan vara annat och så säger man att från där drar vi slutsatsen att ekonomin ska upp eller den ska ned och just nu så är alla är väldigt optimistiska, det ska upp och har lite stöd i de här olika sentimentsindikatorerna, inte minst den amerikanska inköpschefsindexet, världens största ekonomi som ju uppenbarligen verkar vara på glatt humör, även om man kan undra hur tillförlitlig det är. Att man har sin bas i alla de där indikatorerna och tycker att de är viktiga, och det är de ju såklart. Va? Men vad är den egentliga basen? Och då handlar det ju egentligen om att vi alla bör tänka lite själva. Det är ju ganska enkelt att ha en spaning, sen kan man ha helt fel. Men det gäller ju att identifiera 3 aktörer i ekonomin. Det är du, konsumenten, det är företagen och det är den offentliga sektorn.
Den offentliga sektorn har man rätt bra koll på, för där vet man liksom, nu till exempel, de flesta länder bedriver liksom budgetunderskott och vi ska satsa på försvaret. Och vi har ju skojat i podden om att försvaret, liksom de satsningarna kommer att spilla över på allt. De kommer ju ha en orkester och de kommer säkert ha en podd en vacker dag. Och de ska anställa städare. Och säkert fastigheter också. Ja. Exakt så. Och allt det där ska byggas upp och man ska köpa bomber och granater och anställa folk. Så där har vi liksom, plus i kanten vad gäller konjunktur. Det är trevligare med orkestrar än bomber och granater tycker jag. Det var min enda invändning. Jag håller med. Och någon trevlig podd också kanske. Men då har vi liksom offentlig sektor, det är tummen upp på kort sikt i varje fall. Sen måste ju någon finansiera allt detta på längre sikt. Men här och nu, positiv konjunkturspaning från offentlig sektor. Sen har vi ju konsumenten och företagen. Konsumenten har vi pratat massor om. Vi är fortfarande juryn ute. Vad står du i denna debatt just idag? Just idag är jag pessimistisk. Jag tycker konsumtionsdelen av rapportfloden överlag har varit väldigt dålig. Alltså Billeruds uttalande om, det var ju för sig en vinstvarning om att det var så mörkt på förpackningssidan. Lyko, Matas, alltså Kicks, smink. Jag tycker vi har sett mer dåligt än bra från bolagen när det gäller konsument. Volvo Cars inte minst. Fortfarande upp till bevis. Och sen har vi företagen. Men det är inte upp till bevis, det går dåligt. Vi bara hoppas. Förlåt. Både ja och nej va? Alltså vi har ju en uppgång, om vi tar Sverige då så har vi ju uppgång i detaljhandel och sådär. Så det har ju vänt liksom. Så i frågan om hur stark är den där? Hur starkt är det? Tittar man på generellt i Europa så ska man ju säga att arbetslösheten är ju nere på de lägsta nivåerna någonsin. Så att, men konsumentförtroendet är inget vidare. Det är inte så att folk jublar och ska ut och liksom shoppa loss. Men kanske kan vi sätta en svagt plus på konsumenten? Vi kan hoppas på ett plus. Ja, men vi kör 2 plus på offentlig sektor, 1 plus på konsumenten. Sen är det företagen. Och där är juryn fortfarande ute. Jag menar, man är optimistisk, börsen går upp och man ser liksom framtiden an med viss tillförsikt. Det är liksom, förvärvsaktiviteten är ganska god. Det borde tyda på att de är intresserade av att investera och vi har ju sett nu med rapporterna som har kommit de senaste dagarna enorma AI-investeringar. Men i övrigt är det nu företagen verkligen kommer liksom att sätta igång och anställa massor med människor och bygga nya fabriker när det är så osäkert i världen? Jag vet inte. Om de har exponering mot gruvor eller AI så kommer de det. Eller energi eller försvar. Frågan är om den bredden är tillräckligt stor för att besvara din fråga så att säga. Men för en lång historia kort, min spaning här, det är helt enkelt bara att det finns 3 aktörer i ekonomin och jag tycker att alla börsurs lyssnare och tittare ska göra sin egen bedömning. Alltså vad tror ni om de här 3 delarna? Offentlig sektor, konsument, bolag. Istället för att lita blint på alla dessa ekonomer som är så fokuserade på olika index och olika indikatorer som inte alltid är särskilt intressanta. Och för att ge ett exempel på denna spaning, på varför de här indikatorerna är ofta helt meningslösa. Ta det här ZEW-indexet som vi ofta rapporterar om. Men det är ju ett jättedåligt index. Exakt, det är precis det jag försöker säga. Ändå så är ju marknaden påverkad av detta. Jag kommer ihåg för någon vecka sedan när det var mitt under hela Grönlandsproblematiken och börsen var ned och det var liksom deppigt sådär. Och så kom ZEW-indexet ut och det var lite upp. Och då tyckte marknaden, det är fantastiskt, det är bra drag under galoscherna i Europa. Men alltså, det indexet består av respons från 350 finansanalytiker som darrar som asplöv. De är jätteglada när börsen går upp 0,5% och är superdeppiga om den går ned. Helt meningslöst att fokusera på vad de tycker och tänker. Men då... Jag håller med och jag tycker sen under pandemins offer var ju inköpschefsindex skulle man kunna säga att liksom om det finns en fjärde spelare, du har sagt 3, du har sagt konsumenten, det offentliga och företagen, då är väl media på något sätt eller den allmänna diskussionen eller börser och andra poddar och sånt. En fjärde drivkraft. Jag tror att den fjärde drivkraften påverkar den här typen av
enkäter väldigt, väldigt mycket. Mm. Och att vi nästan ska sluta titta så mycket på PMI, alltså inköpschefsindex, för att de läser tidningarna eller lyssnar på poddarna och skapar en rundgång som ofta skiljer sig ju väldigt mycket. Vi trodde att det skulle ner under pandemin, men det gick upp, och nu tror vi att konsumenten ska hämta sig, men det har den inte riktigt gjort, får man väl säga. Men jag kan slänga in en trevlig anekdot på slutet då. Tyska fabriksorder steg med 7,8% i december 2025. Det är lite mer bakåtblickande. Det som är bra med de här enkäterna är att de är framåtblickande. Men det bakåtblickande är ju riktigt hård data. Och om det verkligen är så att tyska fabriksorder är på gång nu och Tyskland börjar vända, då är vi ju konjunkturellt på väg mot bättre tider. Ja. Men jag gillar din spaning där också, att men vi hoppas ju på det. Alltså det vore ju fantastiskt ifall Tyskland skulle börja vända runt. Det finns väl ändå vissa tecken på det. Men det här med, som du var inne på, Gabbe, om sentimentet i olika poddar och liksom samtalsklimatet och sådär. På börslunch häromdagen så sa Danske Bank strateg Molly Guggenheimer att är man inte positiv i år, när ska man då vara det? Det var rätt förlösande. Jag är imponerad av hennes, att hon är så tydlig. Riktigt så enkelt tycker jag nog inte att det är, måste jag säga. Och detta var hennes utsikt. Hon är otroligt tydlig. Och jag tycker det var intressant. Hon sa också att ingen oroar sig för inflation, och då vill jag ställa mig upp i kontrollrummet och säga att Gabriel Mellqvist oroar sig minsann för inflation. Och Australien höjde faktiskt räntan den här veckan. Okej, ja just det, gör de med. Men oron för inflation, den tycker jag ska finnas där, för att det är uppenbart att butiker och företag har fått upp liksom känner den här möjligheten att de kan höja priser och lyfta sina marginaler. På börsen gillar vi ju inflation så länge det inte leder till högre räntor. Men det där är lite komplicerat. Men vi uppskattar ju prisökningar och marginaluppgångar. Och jag tror att företagen kommer ta chansen. Jag måste säga att jag uppskattar ändå tydliga åsikter. Jag tycker att det är liksom fruktgivande för diskussionen. Det är ändå ekonomi vi gissar. Alla kan ha fel. Men det är lite det är roligt att höra någon som har en säker uppfattning, för att det skapar motreaktioner på ett konstruktivt sätt. Så jag är team Molly faktiskt. Och hålla med. Jag med. Om du vill komma ut som kvinnohatare så är det här en bra tidpunkt. Han klagade dig för att vara rasist i förra podden, så jag vill... Men det går fort i hockey. Jag läser ett brev, tänker jag, medan du fnissar förtjust. Du blir så glad när jag förolämpar dig, så jag måste hålla det uppe. Ni borde ta upp lögnen om att den sänkta matmomsen ska få igång ekonomin. Det är ju väldigt lite pengar per individ eller familj vi talar om. Eftersom priserna på mat har ökat så mycket så kommer troligtvis sänkningarna mer att gå åt att handla sådana livsmedel som har försakat de senaste åren. Frukt till barnen till exempel, skriver han, inte en Thule-box eller en ny cykel. Men det stämmer ju, vi har ju ett narrativ om att det ska vända för konsumenter, för att räntan har kommit ner och då ska bostadspriserna upp, fast vi har fortfarande väldigt många bostäder som har stått still och räntan är fortfarande mycket högre än vad det var när det var som lägst. Matpriserna har gått upp, nu får vi ner ett par procent på matmomsen. Juryn är fortfarande ute på om det liksom får någon verklig effekt. Någon i Börslunch sa att vi behöver liksom en Aftonbladet första sida, ett löp där det står: vakna Svensson, nu har du det bättre ekonomiskt innan det här blir verklighet. Men jag tror att hushållen har sån fantastisk förmåga att vara just agile and resilient. De är så otroligt duktiga på att parera allting. De agerar och hanterar sin ekonomi på ett väldigt rationellt sätt. Det går inte att komma med några stimulanser hit eller dit och påverka så mycket beteende. Visst, på marginalen, men alltså det är det där förtroendet, den här optimismen som måste komma, vad ska man kalla det, organiskt. Ska vi runda av med lite murmeldjur och Disney? Ja. Jag pratade om murmeldjuret förra och förra gången, tror jag. Kanske börjar bli lite som, kommer du ihåg när jag pratade om Montesquieu i varenda avsnitt? Om jag kommer ihåg, du pratade om det i 10 avsnitt. Ja.
Du vaknar fortfarande på nätterna och skriker Montesquieu, maktdelning. Ja. Murmeldjuret, jag kan inte uttala namnet, Puchnavovlavlifil, visade i alla fall, såg sin skugga. Det innebar att vi kommer få 6 veckors ytterligare vinter. Det verkar ju rimma väl med svensk väderlek just nu. Och det är alltså negativt på börsen om man tror på vidskeplighet. Jag talade om den här lite besynnerliga indikatorn i förra podden. Och så fick jag ett brev. Bondepraktikan och talesätt Karl Spår och Gunhild Rår är traditionella talesätt som används för att förutsäga vädret. Detta innebär att vädret ändrar sig från Karlsdagen, som är den 28 januari, till Gunhild den 30 januari. Så bestämmer Gunhild vädret i 7 veckor. Detta talesätt används i många år och en del av den traditionella bondepraktikan. Det var nytt för mig. Känner du någon som heter Gunhild? Nej. Men, och jag minns inte riktigt hur vädret var. Det var väl kallt. Både 28, 29 och 30 januari. Så vitt jag kan bedöma. Om man inte heter Henrik Mittelman och bor i Frankrike där solen alltid skiner, eller hur? Här skiner solen och nu tar vi helg. Nej, innan vi tar helg Henrik, så måste jag säga en mening om Disney. Då kommer rapporten var bra. Men man sa att nöjesfältsdelen dras med 6% lägre besökare från utlandet, alltså människor utanför USA. Det här är intressant apropå Trumps hårda retorik mot grannländer som Kanada och bundsförvanter i Europa. Det märks på Disney World och det är beklagligt. Nu, Henrik Mitterman. Nu tar vi helg. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.